Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Idag tänkte jag vi skulle göra en liten snabb video här. Jag har fått en grej utav grannen här som inte behövde ha den eftersom han sålde sin V70 strax efter han köpte den. Men det är en sån här till tanklocket. För tanklocket det ligger liksom och fladdra så här. Vi ska gå och titta får vi se. Och det här tanklocket här, det har jag inte liksom riktigt märkt, utan det var grannen som märkte det att det är alldeles så här, alldeles sladdrigt så här. Och då när man ska tanka bilen här, så då är ju liksom den här i vägen, den här så att säga. Man får liksom hålla undan den här lite grann så här. Så att vi ska väl se här om det går att fixa det med den här. Och det här köper man ju på Biltema den här. Och jag slänger ner i beskrivningen här nere artikelnumret till den här på Biltema här. Så att vi ska se hur vi gör för att kunna byta den här. För det är väl så att det är någonting här som har gått sönder här på den här gångjärnen här. Eller på den här plasten här. Så att vi ska kika lite grann hur vi gör för att byta det där. Ja, vi ska se, vi ska öppna den här och titta här för att se hur den här ser ut. Jag stoppar i fickan. Okej. Jag tror att det är de här små hakarna här, om ni ser det på bilden. De är så små de här. Ska se om vi kan zooma in lite grann här. Det är de där små hakarna där. Det är liksom de som har gått sönder på tanklocket som vi har. Så att om vi börjar med att ta bort den här gummigrejen här som sitter och håller i själva luckan här. Så får vi lite mera plats att jobba på här. Slipper den hålla på och fladdra fram och tillbaka. Och sen ska vi se här hur de här sitter här. Jag tror att den här rackaren, den ska liksom in i spåren som sitter här. Det är den här som har gått sönder här tror jag. Så att vi ska försöka och ta ut den här gamla här, får vi se hur det ser ut. Och sen tror jag att vi tar bort den här fjädern, eller den så kallade fjädern. Så lägger vi den på sidan ett tag. Och sen ska vi ta och knacka ut den här hållaren här. Det sitter med 4 stycken piggar här ser jag. En där, en där, en där och en där. Så jag ska hämta någonting, en vass mejsel och en hammare, så ska vi knacka ur den där så får vi se hur det ser ut. Då har jag varit in och hämtat en vassare mejsel här. Så att de kommer direkt in här. Och de här piggarna, de kommer hamna ner säkert här bakom. Så att då får de väl göra det då. Ska se här. Ser ni? Så ska vi försöka ta en närbild på hur de ser ut här. När vi tar den där sista här. Så där ser ni. Ska vi se, vi hade väl den där, vad tror jag. Där tror jag den sitter. Där ja, så ni. Så, då ska vi kunna ta ut den här luckan helt och hållet här. Vi får nog säkert ta någon mejsel och bända lite grann med tror jag. Ja, vi får nog hämta en mejsel, en platt mejsel och bända ut det där. Eftersom vi vill inte ha några repor i lacken här så försöker vi använda några sådana här plastaktiga grejer för att kunna få ut den här. Så vi ska se här om vi kan.
Så. Så. Nu har vi fått ur den här. Där, då ser vi ju det att själva tanklocket, det sitter ju på hållaren här bak. Så att den här måste vi försöka och få ur tanklocken här. Som ni ser. Här går jag. Den sitter jättehårt. Ja, vi ska se här. Jag tror att vi sprayar på lite silikon på den här. Där den går in i tanklocket här på de här spåren. För den här sitter stenhårt den här. Den här känner jag på en gång. Den här kan man inte rubba så här särskilt lätt. Så jag ska in och hämta lite spray här. Jag har lyckats få ut det där gamla gångjärnet i plast ifrån själva tankluckan här då. Och det här var inte lätt alltså. Det här sitter som berget den här. Så jag vet inte hur det ska kunna gå att få dit den här nya här. Men vi ska väl se om vi lyckas på något vis ge er något tips ni som ska byta det här. För den sitter så pass hårt. Den här. Och ni ser att jag har ju fått tag i här så att det har ju liksom gått sönder här i den här gamla. Annars hade det aldrig kunnat gått det här. Så att vi ska torka av det här lite grann och sen ska vi försöka få på det här nya gångjärnet här. Får vi se hur vi lyckas. Ska jag se om jag lyckas filma det här när vi sätter på den här. För här måste jag ju ha alla krafter jag kan för att få på. Så jag vet inte, jag ska försöka att spraya på silikon här för att se om det kan göra någon underlättning här. Där, då har jag lyckats fått på det här gångjärnet nu då, men det var ju inte enkelt. Men ett tips, det är att försöka och få på liksom ena hörnet här i mitten ungefär här. Och sen försöka trycka på så att det blir vinkel ner i spåret. Och sen försöka att liksom få upp den uppe i kant till kant här. Då gick det ganska enkelt. Så att bara man får liksom en liten glipa på själva den här hållaren här. Så då går det ganska enkelt. Innan vi monterar på den här så ska vi, det är ganska smutsigt här. Vi kör en liten spritlapp på den där. Där, då har vi gjort rent lite grann här runt omkring här. Nej, men inte rätt. Här kanske. Nej, man kanske börjar uppifrån så. Så. Och sen då så ska vi bara försöka att få den där in i de där spåren där sen. Som ni ser. Så att, men nu tror jag att vi fäster den här gångjärnet på plats här. Så där, då ska vi sätta på det här gångjärnet här då. Om bara man får i den liksom lite grann så där så kan man så sätter vi dit den där här nere också här. Nej.
Tänk att det inte gick som jag ville. Ja, kanske fler än jag som har problem med att den här plasten här på de här hakarna går sönder. Men jag tror att jag har en liten lösning på det här. Så att vi ska gå till bilen igen, får vi se om vi kan åtgärda det. Så där, då har jag liksom lossat på hela tanklocket här, känner jag, och hela den här gummiskyddet här. Så där, då har jag ju borrat ett hål här. Jag undrar om det blåser någonting så ni hör. Men jag har borrat ett hål igenom alla de här 4 så. Och sen hade jag tänkt att vi skulle popnita fast den här tankluckan. Hade jag tänkt i alla fall. Så vi får ju se hur det går. Där, så måste vi då borra lite större hål i den här plasten här. Ja, det går ju ganska fort att göra. Så. Sådär. Så. Ska vi se här om det här fungerar som jag har tänkt. Eller om det var en mycket dålig idé. Det tar vi snart reda på. Ska se här. Man ska igenom hela. Där, nu ser ni att nu har vi fått på en liten sån här popnit här. Och vi ska se här om det här fungerar som vi har tänkt oss nu då. Så att vi ska den där och den där. Ska vi se. Så att vi kan få på det här. Där, nu ska vi se här. Kolla, det blir jättebra det här. Va? Det här kommer ju sitta som berget det här. Tror jag i alla fall. Se här. Det här sitter ju som berget det här. Det här kommer ju inte röra sig alls överhuvudtaget. Även fast den bara sitter med 2 popnitar här. Så kommer den här att sitta perfekt. Så där, då ska vi sätta på den här skyddsgummigrejen här. Så att vi kan ta dit den där, sådär. Och sen ska den här ska det gå i spår här. Sådär va. Och sen har vi då den här låsringen här som ska vara. Den ska ju vara runt den här rackaren här. Så att den håller fast gummigrejen på plats. Så va. Det blir jättebra det här.
Och sen på med den där. Kolla, vad bra. Det här fungerar ju perfekt det där med popnitar. Så att då har vi ju fixat det här på ett lite annorlunda sätt. Man kan om man vill sätta dit 2 popnitar till där, men jag tror den här kommer inte ramla av i första hand. Och är det så att man är tvungen att byta ut den här gångjärnet här igen, ja då är det ju bara att man borrar ut de här popnitarna. Här. Så att men jag tycker det här blir jättebra. Jag kanske ska sätta dit 2 popnitar till där innan vi avslutar videon. Vi får se. Men jag tycker vi gillar klippet redan nu för att se om det blir någon popnita till här. Men tryck gärna en tumme upp på videon. Glöm inte prenumerera, så ses vi i nästa video i så fall. Där, nu har jag ju klippt av lite grann på den här popniten här. Den är inte lika bred och rund den här. Då får den liksom plats här i skåran där känner jag. Jag ska zooma in så att ni ser lite grann hur jag menar. Så där, då sitter den här inte. Då sitter den här liksom. Då har jag ju filat av den här sen lite grann. Hoppas den fokuserar nu då. Och sen så får den liksom plats här i skåran här. Så att säga, då får vi liksom. Då får vi 3 stycken popnitar som håller det här ändå. Man kan ju fixa en fjärde också om man nu vill det. Oj, nu sitter den här jättefint. Den här, vi ska se. Bara åka i där. Och den ska åka i där. Ja men titta. Titta så bra det blir. Så bra blir det. Jag behöver inte ha en tredje där. Utan det här räcker ju gott och väl med. Där sätter vi dit den där. Jag behöver inte ha en fjärde popnit där. Det här sitter så bra ändå det här så att. Då slipper man de här plastplupparna som bara går sönder. Nu håller den här jättefint. Så att tryck gärna en tumme upp på videon. Glöm inte prenumerera så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej!